Rörelsemängdsmoment, exempel med hantel. Bägge kulorna har massa 10 kg och försumbar storlek. Den här stången snurrar. Bestäm varje kulas fart vid 3 sekunder. Om den börjar från 2 m sekund när vi sätter klockan till 0 då är det givet att kraftmomentet ökar i tiden så här. Så Vid tiden 0 så är kraftmomentet 2 Nm. Sen ökar det. Och Som så vanligt med sånt här som menas det ett tidsintervall, det du kan det inte öka oändligt. Och avståndet är givet till en halv meter. Och det finns ett namn för Två kulor som är fastkopplade med en lätt stång. Det kallas hantel. På engelska dumbbell. Hantel tänker man på styrketräning. Ordet är mer allmänt. Men en sån hantel är bra att tänka sig i det här sammanhanget. Så du kan hjälpa din vardagsförståelse om du tänker en hantel. Så håller du den i mitten och försöker snurra den snabbt. Så börjar vi lösa uppgiften. Så Det som står i kapitlet om rörelsemängdsmoment, angular momentum. Är att det är precis samma princip som för rörelsemängd. Men nu är det momentet av rörelsemängd, alltså rörelsemängdsmoment. Så då är det rörelsemängdsmomentet före plus vinkelimpuls så är rörelsemängdsmomentet efter. M kraftmoment så är L rörelsemängdsmoment. Så om rörelsemängden är vinkelrätt mot positionen som det är för den här kulan när den snurrar, lägesvektorn är hela tiden vinkelrätt mot hastigheten, då blir det här bara r gånger mv i belopp. Så L kommer att vara rmv. När vi har en tung vikt så får vi mer rörelsemängdsmoment. När vi har en vikt som är långt bort från en axel kring vilken den roterar får vi mycket rörelsemängdsmoment. Ibland bildar man en proportionalitetskonstant mellan rörelse och vinkelhastigheten och den kallas tröghetsmomentet. Det är lite avancerat för den här kursen men det står om det i Hibbler. Vad är poängen med L? Det är precis samma poäng som med P. Notera förresten att Hibbler använder andra symboler men P för rörelsemängd och L för rörelse är ganska standard så jag kör med dem. Nu är tidsderivatan av L. Vi antar att massan är konstant i tiden och så använder vi produktregeln. Så Först deriverar den första biten och sen driverar den andra biten. Men den här termen, vad är den? Ja, v är ju R-prick. Så den där termen är 0. Därför att beloppet av en kryssprodukt är produkten av längderna gånger sinus av mellanliggande vinkel. Och är det två gånger samma sak så blir det 0. Om vi flyttar tillbaka massan nu så kan vi känna igen det här som MA. Men MA är ju summa F. Så vi ser att även om vi har externa krafter, då är ju rörelsemängden själv, P, inte bevarad, så kan ändå rörelsemängdsmomentet vara bevarat i tiden. Det vill säga derivatan kan vara 0. Om de utövar 0 kraftmoment. Så Kraftmomentet hos en samling krafter ger tidsändringen i rörelsemängdsmomentet. Anledningen till att L ibland är att föredra framför P. För Det finns alltså situationer då P inte är bevarat men L är bevarat. Försöker ni komma på en sådan situation, jag ska nämna en på slutet av den här videon. För att sammanfatta, det här är ekvationerna som står i Hibbler med lite andra bokstäver. Så som F är lika med P prick. det är lika med MA. Andra lag. Och det här är rotationella varianter av samma lag. Men i statik så är bägge högerleder noll, inga tidsberoenden. Och så har vi summa m lika med noll, summa f lika med noll. Så nu skriver vi upp den här ekvationen i symboler. Vinkelimpulsen är motsvarande integral f dt fast vid vinkelrörelse. Så nu är det integral integral dt. Och så har vi l här, där l i det här fallet sa vi att p var vinkelrätt mot r. Så det är det här bara rmv. Så då skriver vi upp det. Två gånger mvr, för det är två kulor, därför två. Bidrar med samma belopp, de åker lika fort. Plus den här vinkelimpulsen som vi får av att stången snurras av någon kraft. Det ska vara lika med rörelsemängdsmomentet efteråt. Och hade det inte varit någon sån här vridning från stången så hade rörelsemängdsmomentet varit bevarat. Så Vi kan dela med 2 mR. Så får vi den här ekvationen. Och Vi säger att då har vi redan hastigheten. Ursprungshastigheten var 2. Det var 10 kg. Det var en halv meter radie. Och det är m av givet. Så var integrional av t kvadrat. Det är t kub genom 3. Det här blir tillsammans en tiondel. Och integrional av 2 blir 2 t. Så den som är kvar är att utvärdera vid 3 sekunder, så på en med 3 så får vi 3,5 meter per sekund. Det verkar inte helt med att snurra med en sån här stång i några sekunder så kanske man får upp hastigheten från 2 till 3,5. Hur skulle det här kunna se ut på en tenta? Man antingen har en sån här vinkelimpuls eller inte. Så en hantel som inte har någon extern kraft på sig kan vara modell till exempel för en molekyl i termodynamik. Uppgiften här var att bevisa att rotationsenergin som är en halv kvadrat för en partikel, vilket är lika med p i om 2 M är lika med l kvadrat genom 2 i. Där i är tröghetsmomentet. Och då säger ni, del, men tröghetsmoment ingick ju inte. Nej, men jag talar inte ens om i tentauppgiften att det heter det. Du behöver inte veta det, du behöver veta att i står för den här kombinationen. Det vill säga, om partiklarna är längre bort från axeln så blir det väldigt stort tröghetsmoment. Och Ni som hänger med kan du jämföra det med de här rullande cylindrarna. Ju mer massa längre bort från rotationsaxeln, desto mer tröghetsmoment, desto mer rotationsenergi. Och Det här är lite om masscentrumsystemet som bara betyder mät, positioner och hastigheter och acceleration relativt masscentrum hos systemet. I det här som jag tog upp här så var det bara två partiklar egentligen, för stången hade försummar massa. Rörelsemängdsmomentet kan också vara relevant för en enda partikel, som i exemplet i boken om en bil i en kurva. Ett annat sådant exempel är en planet eller en komet i bana runt solen. Här är det bara en kropp vi pratar om som rör sig, när den står stilla i det här kromatsystemet. Men det är ändå intressant att använda rörelsemängdsmoment som begrepp Därför att utöva den här kraften, gravitationskraften från solen på kometen, utövar den något kraftmoment? Nej, för den är hela tiden radiellt riktad. Så trots att den utövar en kraft så att rörelsemängden inte är bevarad, farten ändras för den här kometen går snabbare när den är här och långsammare när den är långt bort, så är rörelsemängdsmomentet bevarat. Och Det är inget som man behöver veta, det följer från notens lagar som jag går igenom i den videon. Men nu när du har hört det här så kan du också se att det måste vara så. Eftersom den här inte utövar någon kraftmoment så kommer den att ha bevarat rörelsemängdsmoment hela den här rörelsen. Och Det gäller inte bara för planeter eller kometer runt solen. Det gäller också till exempel för månen runt jorden eller satelliter. Till exempel artificiella kommunikationssatelliter runt jorden. Som Hebyl prata mycket om i 13.7. Eller till och med stjärnor i banan runt Svarta hålet i Vintergatans centrum som är här i mitten. Så En typisk fråga i alla de här situationerna är hur länge tar det ett varv av något som håller fast av gravitationskraft? Och Du som är lite småintresserad kan gå och titta i session nummer tre. går jag igenom den diskussionen. Hur länge tar till exempel stjärnan S2 runt svarta hålet i Vintergatans centrum? För att få känsla för skala här kan vi säga att den här blå banan till exempel är Neptunusbana kring solen. Så att ser att Vårt solsystem är ungefär så här stort på den här ritningen. Så De här stjärnorna får ganska långt bort men de tar inte så värst länge för att det är väldigt mycket tyngdkraft här.